Samma jävla grådassiga väder idag också i Storvik. Dags för ännu en vlogg. Ja, idag vart det sent. Vakna sent alltså. Vakna runt 12. Men ja, jag var inte hemma förrän vid 3:30 tiden någonting i natt eller efter gårdagens gig i Östhammar. Idag blir det bara lugnt. Idag ska jag vara hemma. Jag är på väg till affären Konsum och ska inhandla lite saker som behöver köpas. Sen ska jag hemma och baka pizza. Vad händer annars då? Jag håller på att titta på PowerDirector, redigeringsprogrammet som jag använder när jag redigerar video. Det finns massa funktioner i det här programmet som man kan använda och som är riktigt trevliga att använda. Så här effekter och snygga övergångar mellan klipp och sådana där saker. Jag började lära mig det här programmet ganska bra, men det dyker upp nya funktioner och nya funktioner och nya funktioner hela tiden. Nu ska vi se. Mat. Sådär, då var det färdighandlat på Konsum och jag är på väg hemåt.